avsnitt besöker spökpodden familjen Svensson från Borgby som chattar aktivitet i hemmet. Med sig har du medlemmen Charlotte som är vår diamond. Välkomna! Laddat alltså. Det är så laddat och det är precis som att jag... Nej, lite mer för att det känns som att jag sitter här ibland. Ja. Är det demonstrativt eller? Ja, alltså det känns... Det, här, det är både kvinnan och mannen. Det här är våran plats. Mm. Jag får, det känns som att... Jag hör inte specifikt att huset, utan det känns som platsen. Det här är våran plats. Och här ska man minst inte komma och tro att man ska ändra om hur som helst. Nej, precis. Nu får det vara bra. Hålla på och stöka runt. Mm. Och så ligger liksom de här två barnen. Men de barnen är så... Vet du vad som är så underbart med dem? De har haft det svintufft och inte fått leva så länge. I sjukdom och i olika. Fast de skrattar. Jag skulle inte bli förvånad om någon har hört skrattet eller kommer höra skrattet. För det är lite såhär nej och så kommer såhär busiga ljud, du vet, från dem. Mm. Kanske... Men kan inte vara så att någon av dem är begravd här eller något sånt? Eller? Jo, det... Jo, det kan absolut vara, för jag kände någonting med brunnen där borta. Det var ju det som jag kände innan, att jag ville gå och kolla på brunnen. Mm. Men det känns som att det kan vara ett motstånd här när man kommer till trappan precis. Man undviker att gå upp. Man hade nästan önskat att man inte behövde gå upp. Mm. Och det får jag specifikt in att... För de här två barnen, jag säger så två barnen för att jag, de är liksom så. Vi ska se om vi kan få någon kontakt där. Men de här två barnen vill specifikt upp till ett rum. Men det rummet, när man går in i det rummet så kan man nästan börja gråta. Mm. För att det är ju där de liksom, de känner sig trygga där uppe i ett rum. Fast det är också där de gråter mycket. Mm. Så att det kan vara ett väldigt känslosamt rum. Jag ska vika upp och så ska jag visa det. Hämta huvudet från. Jättebra. Det var lite sjukt faktiskt, för det kändes som jag åkte upp på. Är det bra? Ja, nackspärr. Nej. Nej, jag får inte nackspärr. Men det kändes som att jag trycktes uppåt. Det var jätteläskigt. Ja, så här är det. Här ska man ju egentligen inte gå upp då. Nej. För här vill de inte upp oss. Nej. Men vi går upp ändå. Och vi måste vara upp varje kväll. Ja, precis. Men vi ska ta bort det. Alltså jag får det väldigt tydligt till att kvinnan, mannen, de här två barnen har varit på den här platsen. Mm. Det är väldigt tydligt, det känns ju nästan som att de bodde här. Mm. Men det är en väldigt gammal tid. Det känns som att hela... Alltså det var en väldigt svår tid också. Det känns som en svår tid. Men det känns som att här inne... Jag vill inte säga något namn, det bor ju ett barn här inne uppenbarligen, för det ser jag ju. Men det känns som att det här barnet är väldigt påverkat. Mm. Väldigt påverkat, och jag typ vill gråta här inne. Mm. Alltså jag blir ledsen här hela tiden. Mm. Jag vill inte vara här inne, jag vill inte sova här inne. Jag vill... Hon vill inte sova här inne. Nej, hon vill inte sova här inne. Hon vill inte. Och vakna varje Men ändå är hon väldigt, väldigt connectad med andligheten. För det är precis som att det vita ljuset ändå kommer runt henne på något sätt. Det känns som att hon är väldigt nyfiken. Och det känns som att hon också, hon ser nog liksom fantasifull. Hon är jättefantasifull. Mm. Det känns som att hon skulle kunna berätta... Jag vet inte hur mycket hon har berättat, men jag känner att barnen i alla fall, de sitter här och så stör dem. Och sängen blir liksom... Så när man får lägga mig ner här, är det okej? Ja, absolut. Min axel. Ja. Nej. Jag skojar och så blir jag liksom som att jag... Det är som att någon drar mig i benen. Ja. Det är något som att någon kittlar mig på fötterna. Sen får jag ont i magen. Mm. Ont i magen är väldigt centrerat här. Mm. Att man får. Därför att det är ju... Även om barnens energi är... väldigt god, så blir de ju väldigt oroliga. Mm. Nu står finnan borta i dörren. Mm. Hon gillar inte att vi är här. Nej. Så kan jag säga. Mm. Hon var liksom en väldigt sträng person som fick ta hand om de här barnen. Hon var ju, och det känns som att det var 1900 någonting. Det är det jag känner in i på. Alltså det är någonstans där. Mm. För att söka upp lite mer sen efteråt vad det kan vara. Men det får den här känslan av att jag tog mig an de här barnen. Mm. Och då ska de minst hålla pi på dem. Mm.
Och så kommer de här två in och gömmer sig här. Mm. Och kanske och vill leka med henne samtidigt är rädda. Mm. Och jag får in att hon kan liksom... Ja. Med benen. Mm. Du vet, blir sprättig i benen. Mm. Och den här energin kan påverka henne över dagen så att hon blir orolig. Det är den grejen som är med barn, mm. att man behöver... Men det, hon är ju väldigt orolig. Mm. Ja, hon är också otroligt, hon är också sån himla, alltså det känns som att hon är, ja men du är så fantasifull, så sagornas ja. Värld, jag fastnar ja. I sagornas värld och så mm. fastnar jag där liksom. Och jag kan säga så här, nu hör jag kvinnan säga ut. Mm. Så här inne bör det vara väldigt påslag nu, för jag känner mig helt akta huvudet. Ja. Jag får gå så här. Ja. För det känns som att hon säger ut liksom. Mm. Och hon vill att barnen ska komma ner. Mm. Men det är typ vad fosterbarn hon hade. Ja, det är den känslan jag får. Att hon har tagit sig an de här barnen. För de blir, det är ju mer här i huset än detta. Men det här är det jag plockar upp som är tydligt. Mm. Och det är ju det som jag kan liksom... För jag måste höra det konkret för att ens säga det. Mm. Är ju att hon har tagit sig an. Och att det var en väldigt sträng uppfostran. Och att hennes energi är som att hon har fastnat mellan världarna. Så att energin är så låg och så stark... Så att den ger utslag på olika sätt. Den ger utslag i form av det här. Då. Den ger kroppsligt utslag. Mm. Alltså man känner som att någon vill... Det ska inte förvåna mig, man kan känna som att någon vill fälla den nästan. Mm. Som att någon tar fram benet så här. Va? Mm. Och sen bara skrattar hon rakt ut. Ja, och så är hennes ansikte nästan blått. Alltså blått grått. Mm. Och då får jag känslan av inte som... Att det är lite lägre nästan än ett... Om man säger att man ska säga spöke så känns det lite lägre. Mm. För det är som att hon... Hon ska minsann vara kvar här, men det blir som att hon fastnar i mellanvärlden. Ja, alltså typ där det är ännu lägre man säger. Mm. Och den är ju, den energin kan ju påminna lite om man ser en rysare, du vet. Mm, där man känner att nu känns det som att jag bor i huset som Gud glömde ungefär. Ja. Mm. Den tanken har säkert... Det har hänt, ja. Såg. Ja. Ja, precis. Så det blir ju den känslan. Så att det viktigaste är ju att få bort hon och mannen. För barnen för man ju över till ljuset ändå, för de är ju, men de är ju så kärleksfulla liksom, så mm. det är inte det. Det är bara det att flickan får ju känna, den här flickan som är här är ju sånt himla medialt barn. Mm. Jag tror att hon, mycket mycket mer än hon visar. Genom fantasin försöker hon nå fram, hör jag. Mm. Genom fantasin försöker hon nå fram. Genom fantasin försöker hon berätta för er mm. vad det är hon upplever. Mm. Och hon är väldigt duktig med händerna. Mm. Ja, det stämmer. Verkligen. Mm. Nu står han och gormar där nere, mannen i källaren. Mm. Ja, det kan fan stå. Ja, precis. Jag kan väl... Ja, men jag känner igen mig mm. i mycket. Mm. Väldigt mycket. Mm. Just med kvinnan och mannen. Ja. Det har du sagt ofta också. Och det har jag sagt jätteofta. Mm. Jätteofta. Mm. Och de här. Mm. Det här. Och det är barn. Småskratta mm. och nästan lite kolla mm. bakom kön. Mm. Får jag gå in? Mm. Folk kan komma nu. Men de gillar er väldigt mycket. Alltså det ska ni veta, de känner så trygghet med er. Att de önskar, eller de vill att ni ska vara deras familj. Mm. För att de har ju liksom blivit, nu är det jobbigt för mig känner jag, för det här är känsligt. Men de har ju blivit liksom mer torterade om man säger. Ja, så det här är liksom låg, om du, när människor gör val mm. som är väldigt mörka. Att man gör illa, du vet, man, mm. på ett sätt som att man kastar in någon i väggen. Eller du vet, om man inte lyssnar, för det var det hon gjorde, vad det mannen gjorde. Hon hade, nu kommer det väldigt tydligt här, hon hade en sån piska, du vet. Mm. Och den kan jag tänka mig att den kan höras i golvet mm. nästan. Det är smack. Mm. Som hon hade mot barnen. Och då var de ju livrädda, du vet. Och sprang upp. Så att det här. Mannen, kvinnan måste bort. Mm. Så är det ju. Mm. Men sen som sagt återigen. Så är det som att de här andra från andra sidan. Då, de försöker liksom hela tiden att ta upp läget. Eftersom att det här. Ni ska ha det bra. Ni ska ha det bra. Ni ska inte lämna här liksom. På natten mm. så lever det mm. På natten med? Ja. Ja, men på natten är det väldigt mycket. Jag får liksom den här ljuden till mig och sen får jag det här att jag hör det här småfnittret då. Och det var ganska intressant, för det var någonting som jag, det var det som jag plockade upp innan jag kom hit. Mm. Det var det skrattet. Mm. Kvinnan som är spetsig. Har ni sett kvinnan? Mm. Har du ja. Sett den som, har du sett med kind, alltså ser du det här med hakan att den är mera... Ja, det är någonting med framträdande med hak, att det är lite mer ingröpt. Mm. Framträdande lite över... Det jag har sett är väl just det här bleka som du säger. Mm.
och lite bullmamma. Mm. Men liksom, kom inte hit. Nej, hon bestämmer, ja. Mm. Och det känns som att hon och är... Och just det med upp lite. Uppsatt hår, ja, precis. Ja. Det är bra, för att jag, det är det här som är så häftigt att du liksom har ja, sett det här grejen. Och det har jag sagt länge. Ja. Mm, det har jag sagt till dig också. Ja. Så att, hon är ju inte liksom snäll. Alltså hon får, därför så känner man ju att man är främling i sitt egna hus. Ja, det stämmer. När jag kommer hem så ska mitt hem ska ju vara en trygg plats. Ja, precis. Men när jag kommer hem så får jag inte lov att koppla av. Mm. Jag vill ju bara lägga upp fötterna i soffan. Mm. Och bara koppla av. Mm. Då får man inte det riktigt. Nej. Så går vi vidare till nästa. Akta nästa rör där den är lägre. Simma då. Jättemycket källare. Jag tror det är därför inte ni vill gå ner där. Ja. För det är så himla energi. Men här står hon ibland i alla fall. Och då kan det vara att man drar i täcket. Mm. Och man kan också dra i er. Så man får känslan att någon drar igen. Och jag får känslan att man kan också någonting med fötterna. Mm. Och det känns som att man drar... De här rummen är mina. Mm. Det är så hon tycker. Mm. Sen ibland, jag vet inte om ni har upplevt det någon gång, för att jag får flickan eller pojken har ibland krypit upp och krypit upp liksom. Mm. Och då får man liksom känslan att man kryper upp, men får jag försöka att connecta med henne. Mm. Se om jag får vad hon liksom. Kan du kanske ställa lite mer där, så att tror det blir bättre för Ola där. Lite mer ditåt om möjligt. Så där. Så kommer det lite ljus så. Du får gärna hålla in här om den kommer nära dig också. Jag säger precis det jag hör nu och så får ni liksom bara inte skrämma er på något sätt, men det är ju precis som att hon bort från mitt hem. Bort från mitt hem. Kvinna säger det. Ja. Mm. För att hon känner att den här platsen ska hon minst. Hon tycker inte ni alltid håller så ordning som hon vill heller, du vet. Så hon känner att det är för mycket grejer som ligger omkring. Hon har väldigt det här för, hon är så här. Jag känner att när man känner av henne så kan man nästan bli så påverkad av hennes energi så att man får nojor för sig. Alltså man blir lite nojig. Mm. Hur ska jag förklara det? Lite nojig som du blir med spegeln när du inte vågar kolla in i spegeln. Mm. Eller man får de här liksom konstiga grejerna. Städnoja. Ja, man får olika nojor. Men hon vill ju att det ska vara jättepedantiskt rent. Mm. Mm. Känns lite som att man tippar på tå här emellan. Mm. Ja. Precis som, jag gör inte så nu. Mm. Oj, konstigt liksom. Mm. Ja, så känner jag mig en gång när jag låser upp dörren och kommer hem. Ja. Nu får vi passa oss här. Mm. Den behöver inte ge utslag. Nej, det vet jag. Det gör de säkert inte på beställningen. Det gör de inte. Det kommer bara, du vet. Och sen är ju det här att jag sa det för att det är, mannen har jag inte ens fått se här uppe. Nej. Han håller sig nere i källaren hela tiden. Mm. Men jag får den här känslan att man någon drar. Det känns väldigt tydligt. Om man, kan jag få lägga mig ner här? För jag lägger mig ner så känner jag ju exakt vad man känner. Det blir ju väldigt orolig sömn. Alltså jag vaknar flera gånger, jag blir orolig. Mm. Och det är ju för att flera är framme och petar på er. Speciellt dig skulle jag säga. Petar väldigt mycket på dig alltså. Mm. Ja, jag vaknar väldigt ofta. Ja. Det gör jag. Jag får känslan också här någonting. Dra i skägget. Ja, precis. Hallå. Jag försökte ta upp det. Nej, men jag får liksom känslan som att det är någon som... Du vet, håller på med lite ansikte också. Mm. Och det är som att den kvinnan vill nypa dig. Okej. Okay. Mm. Du vet. Mm. Ta tag i ditt liv. Viktigt. Mm. Alltså det är viktigt för hon tycker så. Så att här inne har man ju en orolig sömn. Men överlag så är det ju så
i hela liksom atmosfären här, att det är det, att vi måste skärpa till mig, jag måste plocka ordning, jag måste vara ordentlig, jag får inte komma för sent till middagen, jag måste stänga dörren ordentligt. Hela den här miljön som ni upplever är precis så som de här barnen upplever när de var med henne. Men så kan vi ju känna ibland att fan vad vi tjatar hela tiden. Ja, gnabbas i onödan. Ja, gnabbas och sen just det här, just tjat. Speciellt på, tyvärr lite ibland på Saga liksom. Mm. Kom, alltså precis som så tänker man efter, fan nu tjatar de liksom. Man blir, man blir liksom, nej men precis. Och det har ju att göra med, och som, ni är flera som är här som är så höga empater. Nu är vi ett stort gäng här som är det liksom. Det är ju att man plockar upp deras känslor och så blir det som att man blir dem nästan. Ja, precis. Så att det är det här som, och det är det här som gör att det blir en obalans i huset liksom. Mm. Ja, så att det blir väldigt tungt. Det blir väldigt tungt, ja. Skitjobbigt. Alltså, källan kommer bli tuff här nu. För att den går inte ner där, eller? Nej, jag blir bara arg där nere. Han är så arg där nere, så han skriker så högt. Ja. Så att jag, det är nästan så att man skickar in en av dem. men jag tänker lite grann så här. Känner du någonstans att de här personerna, nu sitter jag här mysigt och har det här. Kan det vara så att de här personerna är svåra att få bort, tror du, eller kommer du kunna få bort dem? Jag kommer att, i och med att jag har fått in, jag sa det här innan också, jag har fått in den här flera dagar innan, jag kommer använda mig av en energi som är Kristusenergin. Holy Grail heter det, det är någonting jag jobbar jättemycket med. Skojar du med mig? Går det ett tåg där precis nu? Men den är ju helt, den är ju, finns ju ingenting som sätter i en bomar. Det är en lampa där. Bara en lampa? Är den släkt ska man inte stå på spåret. Oj. Det är ganska kul, det står livsfarlig ledning, jag vet inte om du har filmat det tidigare, Ola. Det kan du filma sen i... Och jag trodde nämligen att det var ett gammalt spår. Jaha, men det är ju bara några meter ifrån huset. Mm. Och så finns ju inga bommar, ingenting. Nej. Det finns bara en lampa. Livsfarligt. Jag tänker med tanke på att jag hörde, alltså, men det verkar vara ett område där det kan hända olyckor. Jag tänker på det ena barnet som jag hörde olyckor runt också. Det känns lite laddat i, runt omkring i området. Men jag tänkte säga återigen, jag kommer använda mig, när jag gör rening sen i slutet så kommer jag använda mig av en energi som heter Holy Grail som har med Kristusenergin att göra. Och den har jag jobbat ganska mycket med, just att få bort de här låga energierna. Mm. Men sen är jag ju noga att återkoppla mer, att skulle det behövas mer så då är jag ju jättenoga med. Men jag känner att jag kommer kunna få bort det som är lågt. Men man vill ju inte ha bort det som är fint och kärleksfullt. Nej, precis, för det, är ju, det vill man inte, det är ju någonting som bara visar att vi finns här. Det är ju en sak, men just det låga som inte har fått... komma över, som har fastnat mellan världarna, som bara blir mer och mer argt. Så det är ju som att det här huset växer i pådrag. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men det är precis som att det växer i på. Alltså det blir mer aktivitet. Det stegrar sig. Ja, det stegrar sig. Ja, det är det. Ja, det är som att det börjar som små grejer och sen blir det mer och mer och mer. Ja, det har ju blivit mer och mer och mer. Ja, men det har det. Alltså, definitivt. Jag får nog säga att det här är verkligen ett av de läskigaste husen jag har varit i. Inte bara på grund av spöken, men verkligen det här med forsrännen precis utanför och liksom tåggrejer spåret där. Här får man ju verkligen vara uppmärksam, kan jag lova det. Så jag ser att, lampan i tänder ute. Ja, jag ser det färgning så jag ser gått över. Så att, men jag menar är liksom så här, det ligger ju på ett väldigt, väldigt speciellt ställe. Ja, men det gör det. Så att jag hade ju känt varningsklockor direkt när jag kom hit och skulle köpa huset. Att fan, här vill inte jag bo, jag dö här. Det är verkligen så. Så att det är lite kul faktiskt att det ligger lite speciellt också. För det känns inte som det ska finnas ett hus här, tycker jag. Jag har aldrig byggt här ett hus. Nej. Den som har gjort det har ju inte varit någonting på. Det är lite den känslan jag får. Sen är det typ att jag hör de här årtalen också. Men jag hör ju det här med 1900 någonting. Vilket jag får in hostan liksom också på den ena barnet där. Att man blir sjuk. Alltså att jag får in någonstans däremellan. Och det skulle jag nästan vilja kolla. Ungefär som att man skulle vilja kolla upp efteråt här nu. Mm. Om det var för just det här med någonting med hostan. Att man blir sjuk och man nästan försämrar sig i kroppen. Och känner man av den energin med försämrelse i kroppen, då kan det kännas som att man blir... Det känns som att min kropp är lealös. Urlakad. Ja, urlakad. Det känns som att jag är förlamad. Förlamning får jag in runt den sjukdomen. Alltså det känns som att man... Men det andra är ju verkligen olycka. Och det är ju pojken. Det är bara smack. Känns som en olycka, en bilolycka, alltså någonting sånt. Det känns som någon, eller någon som kör på, eller om det är någon som tar på, eller jag vet inte, jag hör inte tydligt, jag hör bara olycka.
Det kan det finnas en portal? Det finns mer energier. Jag känner källaren väldigt starkt. Någonting. Kan det finnas att det är även en portal? Men det kan ju bli lite svårt om man kan det finnas. Det kan det ju. Jag hör ju inte det konkret nu. För jag hör att... Jag var väldigt, jag ska försöka titta på det. Jag vill ju hitta husets själ. Alltså där det är liksom värst. Alltså, nu är det väldigt mycket i varje rum här. Men där det är väldigt tungt. Jag skulle vilja sitta sen när jag skickar. Mm. Jag kommer ju gå in i varje rum. Men jag kommer vilja sitta först. För det är precis som att jag vill be för det här huset. Mm. Förstår du den känslan? Jag vill be för det här huset. Alltså jag är nästan så här, jag vet inte om ni ber eller vad ni gör, men jag vill be. Vad jag gör i sitt här. Jag vill be för det här huset. Jag vill, och det förklarar också väldigt noga, för att innan jag var på väg hit förut med Oskar och Fredrik, då sa jag att jag vaknade upp i morse och hörde att jag ska göra en andeakt här. Mm. Och det är ju lite nästan lite, du vet. Mm. Som att man, du vet, man ber för huset. Ja. Det gjorde de ju mycket förr i tiden. Mm. Då välsignade man ju huset liksom. Mm. Och det finns ju ingen... Och det känns som att det gjorde man mycket förr i de här områdena. Man höll på med lite konstsaker också, du vet. Men man välsignade också. Jag tror det finns en historia runt här i områdena. Som är med det här... Det känns nästan lite som att man kunde hålla på med lite konstiga saker. Mm. Mm. Och det kanske är det som jag härstammade till innan också, när jag stod och pratade innan. Att jag kunde känna något form av mörker som man har varit i, men som också någon annan har hållit på med. Mm. Alltså det känns liksom... Mm. Så det är ju sån information som man nästan skulle vilja läsa på historien om... Platsen. Mm. Ja, vi har ju funderat mycket på vad som har funnits här. Ja, precis. Vad som har varit här innan. Liksom. Mm. Vi vet ju lite grann. Liksom, mm. Hur det var. Det kan ju ta sand. Ja, absolut. Mm. Mm. För jag tänker liksom så här att just det här att... Jag får in det så speciellt just med det här med andeakt. För då är det ju ofta väldigt en ilskefull energi med. Mm. Han där nere vill inte att vi kommer ner där. Så kan jag säga. Mm. Ska vi ner och kika då, kanske? Ja,